Hej, hej, hej. Vad i hela... Nej, vad har jag gjort? Oj, oj, oj. Vad har hänt? Va? Kan du röra dig? Jag var nere i kraken och tände. Sen när jag kom upp så stod alla stilla. Jaha, det förklarar saken. Vadå? Det förklarar ingenting. Vad menar du? Jo, det var så här. Jag höll på att testa min tidsmaskin där den kronometriska kondukten överbelastades och den kronometriska energin som får maskinen att fungera läckte ut och skapade en tidsanomali som stoppade tiden. Tydligen förblir du opåverkad eftersom du befann dig under jord. Vad fixar man det då? Jag har förberett kronometriska korrektorer för att rätta till eventuella tidsfel som kan uppstå i samband med min forskning. Men jag behöver din hjälp. Vad kan jag göra? Portioner av den kronometriska energin har läckt över till 2 andra tidsepoker, vilket betyder att vi måste placera ut korrektorer på samma ställe i dessa 2 epoker med. Då behöver jag din hjälp eftersom jag måste vara här och styra maskinen. Vänta, jag ska visa. Så här gör man. Varsågod, här får du utrustning vad du behöver. Lycka till! Hjälp! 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 Tack för att du räddade mitt liv. Ingen orsak. Tack för att du befriade mig. Ja, det är inga problem. Nu måste jag sätta upp reflektorn på totempolen så inte utomjordingar spränger oss. Ja, då är jorden räddad. Bra, nu åker jag. Jag överlevde. Jag glömde korrektorn. Det hände ingenting. Nej, just det. Vi måste ha huvudet.
Jag hoppas det gick bra i de andra tidspokerna med.